Premiär för Res-TV med Pontus Gårdinger. Tre svenskar med helt olika intressen upplever tillsammans deras favoritstad. Detta är fett! Detta är mega fett! Men det som lockar den ena kanske inte riktigt passar de andra. En plats som man absolut måste besöka. Vill du veta mer om veckans resmål? Boka din resa. Gör det till din upplevelse på restv.nu. Miranda är en gaybar. Häng med här nu. Följ med Pontus Gårdinger i ett annorlunda reseprogram. Premiär för Res-TV 2 mars här i Kanal 5.